till start. Sekunder. Trettio. Femton sekunder. Hästen är på väg upp bakom startbilens vingar. Strukna är 4 och 8. Jenny Yngfors kör nummer 1, Västerbola Camilla. Och det är 100 meter till start. Så är de iväg. Snabba mellan hästar nummer 3, Diego. Inifrån nummer 1, Västerbola Camilla. 3, Diego tar sig förbi. Nummer 3, Diego är det som leder fram där utvändigt. Nummer 6, Maestro Bianco. 5, Somebody's Feeling finns sedan som tvåa i andra spår. Det är lite körning om täten in mot den första kurvan. Nummer 3, Diego tar emot. Nummer 6, Maestro Bianco på utsidan. Nummer 1, Västerbola Camilla finns i rygg på ledaren andra utvändigt. Nummer 5, Somebody's Feeling. Med sedan som trea i andra spår. Nummer 10, Baltimore Broline. Har bakom sig nummer 11, Utter Southwind, 500 meter, 17,1. Så är nummer 10, Baltimore Broline, Ova Lindqvist på gång i tredje spår. Tredje häst invändigt, nummer 9, Tasmanian Devil. Fyra på inne, nummer 12, Uranus Streamline. Kikar vi längre ner i fältet som nu blir femte utvändigt, där ser vi nummer 2, June Snow Pellini. Och invändigt läge för nummer 7, Mr. Tibo DF. Nummer 3, Diego och Robert Skoglund är det som leder. Nummer 10, Baltimore Broline finns på utsidan. Nummer 6, Maestro Bianco är i andra utvändigt. Här kommer snabbt i spåren nummer 11, Utter Southwind. Vet vi inte om tiden stämmer för 1000 meter. Klockan är visade på 23, dock tveksamt. Nummer 3, Diego är det som leder. Nummer 10, Baltimore Broline är på utsidan. 800 meter kvar till mål. Vidare sen i tredje spår nummer 11, Utter Southwind. Nummer 1, Västerbola Camilla är i rygg på ledaren. Nummer 6, Maestro Bianco med som tvåa i andra spår. Med som andra häst i tredje spår nummer 5, Somebody's Feeling. Har med sig nummer 2, June Snow Pellini. Invändigt läge sedan trea, invändigt nummer 9, Tasmanian Devil. Men det är nummer 3, Diego som leder. Nummer 10, Baltimore Broline finns där på utsidan. Attackerar i fjärde spår nu, gör nummer 5, Somebody's Feeling. Men det är Robert Skoglund med nummer 3, Diego som leder. Lindqvist på utsidan med nummer 10, Baltimore Broline. 5, Somebody's Feeling försöker ut i spåren liksom nummer 2, June Snow Pellini. Men är nummer 3, Diego som pinnar på där framme. Kliver undan, stegar undan ifrån sina konkurrenter den sista biten. Det blir en fin seger, säker sådan för Robert Skoglund och nummer 3, Diego.
Lopp 4, den sista avdelningen på V4. Vinns av nummer 3 Diego tillsammans med sin tränare Robert Skoglund. Nita AB med flera och Robert Skoglund äger häst.